träffar i Auckland. Jag var där några månader i fjol. Jag mötte hennes leende när hon jobbade i min reception. Vi blev vänner, men hon bjöd mig hem till man och barn. Hon tog mig ut i skärgården, där hon drömde om ett pensionat. Och allting bara rasar, en av hennes söner sköt sig i munnen en eftermiddag. Han var ju bara barnet, han skulle fylla 15, men han tog en pistol och gav sig av. Och jag minns den där dagen när vindarna lekte med hösten. Jag var där när det ringde. Jag minns blicken och den spruckna rösten. Och vi åkte i bilen. Det var jag och hon och en kvinna till. De där en och en halv milen, de kommer jag minnas i hela mitt liv. Allting bara rasar, en av hennes söner sköt sig i munnen en eftermiddag. Han var ju bara barnet, han skulle fylla 15. Han tog en pistol och gav sig av. Brukar tala om att flytta ut till Åklands skärgård och köpa sig ett hus och öppna pensionat. Men vad hände med hennes drömmar? Vad hände med hennes längtan? Vad hände med hennes framtid och äktenskap? Och allting bara rasar, allting bara rasar, allting bara rasar och det rasar nu. Allting bara rasar, allting bara rasar, allting bara rasar och det rasar nu. Och allting bara rasar, en av hennes söner sköt sig i munnen en eftermiddag. Han var ju bara barnet, han skulle fylla 15. Han tog en pistol och gav sig av. Thank you.